För det första, klorin köptes, ammoniak köptes. Alla handdukar som vi hade, vi la där. Sen, jag kan säga det här för min bror sitter för henne. Hej på er och välkommen tillbaka till Dialogis. Mitt namn är Viktor och jag är som vanligt er host. Vi vill fortsätta med att säga tack för att ni subscribar, delar och framförallt tipsar om våran kanal. Ni är våran livlina. Det här är ett specialavsnitt. I det här specialavsnittet kommer vi få möta Alex Ceesay. Alex Ceesay blev uppmärksammad när han slog igenom 2016 med Drömmar bakom galler som är gjort på Kumlaanstalten. Denne man har figurerat i väldigt, väldigt många brottsutredningar samtidigt som han har slagit igenom på både YouTube och på Spotify, streamat väldigt, väldigt mycket. Vi ska få ta del av Alex Ceesays historia. Den senaste historien framför allt, som hände 2019 där han satt anklagad för mord och var häktad i 8 månader. Vi kommer också få en resumé av hans låtar, en del av hans låtar. Där han själv kommer att få berätta vad som låg bakom det skapandet. Välkomna till Dialogis special med Alex Ceesay. Välkommen till Dialogis, broder. Broder. Min broder. Äntligen träffas vi. Äntligen träffas vi. Äntligen träffas vi. Vi har försökt att linka upp ett par gånger. Det är jag som har varit den som har, du vet, försökt backa lite från intervjuer. Jag har försökt vara så pass low-key som möjligt. Jag har inte velat veta mig riktigt. Hur mina lyssnare uppfattar mig, förstår du? Jag förstår det precis. Det är därför jag inte har velat göra intervjuer. Jag vill bara att på ett sätt bara säga att de ska tänka, vem är han? Alltså, hur är han? Alltså, förstår du? Är han snäll? Är han alltså på ett sätt? Alltså, 100%. Läser du på internet, då får du får en bild av att jag är en shaitan. Träffar du mig på riktigt, då inser att jag är en grabb bara. Alltså. Livet händer, broder. Men nu är du här. Ja. Jag tänker så här, 2019, hösten 2019, oktober, så var det stora rubriker, det var hetsigt. En man hittades skjuten i huvudet i Knivsta. I pannan, kroppen var delvis bränd. Och det kom ut om att det var en artist, rappare, som var misstänkt för att ha en inblandning i dåligt, eller hur? Ja. Och du var på kuten i en månad ungefär. Ja, det var hårda... I hårda drag. Ja, runt en månad. Alltså, grejen är att jag var först greps i skandal. I skandal greps först. Jag var inte efterlyst. Nej, okej. Okay. Så jag tänkte... För att det hände i Nacka? Sorry? Det hände i Nacka, det hände i Nacka, sägs det. I min bostad. Okej. Okay. Det hände i Nacka i min bostad. Men Iskander har också en bostad... I Nacka? I samma trädgård. Mm. Eller vad ska jag säga, i samma... Yani, han bor där. 4 steg till min dörr, där bor jag. Lite mindre hus som jag hyrde från honom. Förstår du? För Iskander hade ju liksom båt där nere och hela det löpet. Ja, hans mamma hade båt. Ja. Verkligen. Nej, jag ska inte säga så. Jag ska inte lägga allt på... Iskander är en driftig kille. Jag ska inte säga emot. Han hade båt, han hade bra bil. De bodde fint. De bodde i Nacka, du vet. Så och det kostade mig 10 lax den där, alltså, huset och hyrade. Hur jag träffade Iskander ens från början, jag hade inget, alltså, det var på en nyårsfest, du vet. Det året va? 2018? Exakt, det var 2018 till 2019. Precis. Det var då jag träffade Iskander. Jag och min brorsa Malik, vi träffade Iskander allihopa samtidigt. Jag ska inte ljuga, vi diggade han fett mycket, alltså. Han var skitfett, han la upp, du vet, saker och ting, du vet, han var riktigt, riktigt skön, alltså, han var sån, alltså, man gillade han direkt, han var grabb, förstår du? Så att ni träffades i nyårsatten 2018, va? Ja, vi träffades, ja, och det var på en ZE-konsert, ja. Var det,
Jag var där med grabbarna från GBG, Black Ghost. Mm. Och Modo, de killarna. Vi var ett par stycken alltså. Och sen så Black Ghost kusin var där och Iskander var där. Och Iskander till en början låtsades som att han inte kände igen mig. Mm. Och men vi pratade hit och dit och du vet, jag tyckte han var skön, han är bra grabb. Alltså min brorsa, eller han, jag uppfattade han som en bra grabb. Och min brorsa tyckte samma, förstår du? Mm. Så... men till sist, han var tvungen att säga såhär, brorsan, dina låtar, de är sjuka i huvudet alltså. Mm. Kan jag få ta, han tog, det var till och med selfie-grejer. Okay. Och hur kändes den grejen då? Det kändes skitbra. Mm. För att alltså jag gillar inte när folk ska hålla på och låtsas som att säga, förstår du? Jag uppskattar skitmycket att man gillar min musik. Mm. Jag ser inte det som, förstår du? Jag ser inte det som någonting... Dåligt? Nej, att någon är fan, Jenny. Alltså, förstår du? Alltså, du är inte under mig för att du är fan. Mm. Om du diggar min musik på riktigt, från hjärtat, det är folk som gråter av min musik, förstår du? Om du diggar min musik från hjärtat, du är min fucking broder, förstår du? Jag förstår. Och din musik är fantastisk, den är grym. Tack så 100%. Mycket. Du är jättebra musikalisk ådra och vi kommer komma in på det. Men jag tänker att vi stannar kvar på nyårsafton. Mm. Eller rättare sagt, vi släpper nyårsafton och så går vi in på... Alltså det sjuka är att nyårsafton... Är upptakten till själva mordgrejen? Nej. För jag tänker att vi är ju inne på det fortfarande. Så att fel. Jag träffar Iskander Jensen. Ja. Jag var hemma hos en vän som heter Rob, Freebrorsan. Jag var där med Malik Freebrorsan. Och jag var där med min andra lillebror Adam. Och vi satt och gjorde vår grej, vi satt och pratade. Sen får ett samtal, du vet. Jag känner inte igen numret. Det här samtalet, det kom på, alltså det kommer hela tiden. Så jag tänker bara så här, okej, vart finns det strap någonstans? Jag var i en annan stad. Mm. Så jag tänkte, okej, jag skulle kunna hämta den där, du vet. Jag visste ungefär vem jag skulle kunna gå till. Jag ringde ett samtal, det visade sig vara sant. Jag kunde hämta en strap, förstår du, om det var så. Så jag svarade. Så var det Iskander, du vet. Och Iskander bara, tjo brorsan, det är jag, du vet. Och alltså, det tog ett tag tills jag kopplade att det var tjono, förstår du? Att det var den killen du träffade på nyår? Exakt, det tog ett tag för att brorsan, det hade gått några månader. Jag hade suttit. Mm. Jag satt för, och det här, jag måste ta upp det här. Mm. Jag satt inne för en kvinnomisshandel som på riktigt var fullständig lögn. Mm. Alltså fullständig lögn. Jag har vittnen som kan säga precis samma sak som jag säger. Mm. Okej? Okay? Jag är på en klubb och får en glasflaska kastat på mig i ansiktet. För att jag kallade en tjej någonting fult. Men hon hade betett sig illa. Okay. Hon kastar en glasflaska i ansiktet på mig. Och försöker kasta en till. Och jag stoppar henne. Mm. Så. Vad händer? Det blir slagsmål mellan grabbar, förstår du? Jag vet inte, det kanske var... Hennes killkompisar, jag vet inte, men vi bankade skit under de här killarna. Alltså, inne, vi gick ut. Jag var så gittig att jag råkade knocka min egen vän. Mm. Alltså, förstår du? Jag råkade slå min egen vän. Bam, jag råkar så, du vet, jag ser så dåligt ut i mörkret. Mm. Och vad händer? Jag snurrar, jag går och träffar några andra vänner. Plötsligt, Aina kommer. Mm. De bara, jag vet att jag inte har någonting på mig, så jag känner vi sig. De bara, du ska till arresten, du vet. Ska ni lobba mig? Alltså, jag var inte ens, förstår du, sovväck var jag inte. Inte LOB-väck alltså. De bara, nej, du är misstänkt för misshandel, du vet.
Okej. Okay. Och så blev du tagen för den grejen. Sorry? Men du blev tagen för misshandel. Ja. Jag fick sitta i 4 månader. Okay. Till sist de tog mig till Saltvikbunken. De tog mig till Saltvikbunken. Jag blev dömd till 8 månaders fängelse. Okej, okay. Och du hade suttit av redan på Nej. Jag blev dömd till 8 månaders fängelse. Mm. Jag överklagar. Mm. Hovrätten, de avbryter mitt i. Och säger så här, lyssna, det här är ett skämt alltså. Så du blir frikänd på den? Hon har påstått att jag har dragit av hennes hår. Mm. Att jag har bankat henne i ansiktet. Mm. Att jag, alltså jag vet inte varför, du vet, hon, jag, just den här tjejen har jag känt längre. Så vi har aldrig gillat varandra. Så hon ville nog dra någon så här skadeståndsgrej eller någonting. Jag fattar inte varför man kan ljuga ihop en story mot en människa. Så hur kan hon sätta mig i den situationen? Vet du vad som händer om jag sitter för kvinnor med sanden? Jag hamnar bland våldtäktsmän. 100%. Så jag går loss. Alltså, jag aldrig, Sargon, min broder, tack så mycket. Sargon är bäst. Sargon de Basso, om ni någon gång hamnar i knas, gå Sargon de Basso, okej? Okay? Någon eller någon av hans grabbar, de är så här, ni kommer gå loss till dem. I alla fall. Tillbaka till samtalet till Skander. Han är så påstridig. Mm. Och jag är i en annan stad. Mm. Och han är hemma hos sig. Jag bara, brorsan, är det en fällare? Du vet, förstår du? Jag började tänka, han är så sugen på att träffa mig att jag började tro att det är en fällare, du vet. För han blev ju din manager. Det var det. Alltså, det var det han ville komma till. Han ville, han kom ju dit till sist. Han åkte bilen dit till sist. Och han började snacka om att vi skulle han ville till Spanien. Mm. Och han tänkte att vi skulle göra konserter i Spanien. Och jag tänkte så här, okej, låt oss börja i Sverige, förstår du? Mm. Jag vet inte vilka du känner, men han verkade ha ett ganska brett kontaktnät. Men kontaktnätet var, eftersom han är lite äldre, förstår du? Så han, lite alltså, bredare. Han var ju 37 den tiden, mm. Han var 10 år äldre än mig. Så att hans kontaktnät var lite så här, lät det förut. Så här, det låter inte så här nu, förstår du? Han kunde kanske linka upp med en producent som gjorde grejer som inte riktigt var, förstår du? Just nu. Du fattar. Jag fattar du precis. Fattar. Så att det blev, men jag älskade Iskandar, förstår du? Men det gick ändå, ni gjorde någonting fruktbart när det gällde musik och sådär. Alltså, Iskandar, vi gjorde så här, vi hämtade en mic. Vi lyckades komma åt en data. Och vad heter det, vi lyckades komma åt, vi isolerade. I mitt hus, jag och Rickard Lindov. Och Rickard Lindov, ska jag säga till er, han och jag, alltså ofta det blir riktigt, det blir bangers. Vi gjorde det här omkring till exempel. Det blir bangers. Du vet, han fattar vad jag menar. Ska jag vara ärlig, alltså, det oftast, alltså, nu kommer det låta som att jag, du vet, skryter eller någonting. Men oftast när jag sitter med producenter, så säger jag vad de ska göra. Och de har idéer, men oftast så, du vet, jag kom till Rickard och jag bara, brorsan, jag har en idé. Mm. Just den här pianosingan och hur basen skulle slå, jag bara, vi gör så, brorsan. Yes, vet du, vi kommer gå in på låten också, men vi flyger iväg från ämnen, så vi måste tillbaka till Iskander. Okay. För annars kommer vi flyta iväg sådär, och till slut så kommer vi springa runt som vi är på en öde. Okej. Så back to basic. Iskander, telefonsamtalet. Eller, vi ska gå tillbaka lite till. Shuno kommer. 2019, bror. Ja. Mordet. Vad fan var det som hände? Nej, alltså, jag hade ju varit hos Iskander ett tag, alltså, förstår du? Och, du vet, när man umgås med någon, framförallt någon som är äldre än dig, det blir att man börjar mäta kuk mot varandra, förstår du? Så det blev att vi hamnade i slagsmål, förstår du? Mot varann eller mot folk? Nej, vi slogs. Ja. Du vet. Vi slogs 2 gånger. Det var folk där, de stoppade och hit och dit. Och du vet så här, förstår du? För att
jag kände, alltså, du är äldre än mig, men mentalt, brorsan, jag känner till och med att jag är smartare. Mm. Du är smart, men jag känner att i alla fall vi är min samma nivå. Alltså, vart är du över mig? Du är över mig för att du är äldre än mig, för att du är gammal. Är det därför du, förstår du? Blev det den relationen? Det, alltså, det blev så, förstår du? Tråkigt. Han var min manager, men han var min manager på fel sätt. Han vet inte hur han är en manager. Förstår du? Han vet inte, han visste inte att han skulle vara en manager. Han kände typ så här, yani, jag är din chef nu, förstår du? Och det är verkligen inte så det ska vara, förstår nej, du? Nej, precis. Vi ska bolla idéer, okej? Okay? Man ska ge råd. Ej, bror, tänk på det där, du vet, okej? Okay? Skitbra. Så det var den relationen? Man ska hjälpa. Man ska inte hålla på, du vet, förstår du? Han kunde försöka vara, du vet, besserwisser, så att veta bättre. Hela tiden. Walla, vi tjafsade så mycket. Men samtidigt, vi hade fett roligt, alltså. Okay. På Gud. Den sommaren, jag svär. Alltså, så vad hände då? Till sist så flyttade jag därifrån. Mm. För att min lillebror Malik, han hade jidder borta i Gävle, han bor i Gävle, du vet. Och de här grabbarna, du vet, alltså, om jag kommer, det räcker, förstår du? Mm. Och du vet, han bad mig komma, jag kommer komma, alltså, förstår du? Mm. Jag och han, vi är väldigt lika på det sättet, att du förstår det. Om han kommer, så kommer jag. Och vi hade börjat bråka ändå. Sen började han gidra något om att, du vet, en viss person kom och hämtade mig, alltså en gus, du vet, som han hatade, och du vet så här, du vet, det var så mycket onödiga bråk, och jag ville bara åka därifrån då. Du vet, från var? Vi hade tjafsat. Från Skander? Från Skander, ja. Jag var borta en månad. Ja. Den månaden var jag med min brorsa. Jag löste det här problemet med käken han hade. Mm. Och vi driftade på, förstår du? Okej, vi stannar lite. Är vi på samma nivå nu? Okej. Vi är i Gävle, brorsan har skit mycket span. Alltså överdrivet mycket. Det blir att jag hamnar i arresten. Och till sist började jag känna i arresten, när jag låg där, jag började känna, du vet, jag hade laddat varenda dag. Jag hade, trött, bro. Jag hade till och med fått med mig en tia ladd som jag borstade där inne i arresten. Och jag började känna, du vet, alltså min kropp, jag såg riktigt stark ut, men alltså psyket började tappa, alltså, förstår du? Jag började känna mig riktigt, riktigt trött, förstår du? Trött, ja. Det är jobbig känsla. Ja, mannen, alltså. Ja, mannen. Jag började känna mig, alltså, keff, alltså. Och jag vet att min brorsa kände likadant, förstår du? Men jag sa till honom, bror, jag har löst dina käkel. Jag kommer åka hem till familjen ett tag, okej? Okay? Så jag åkte hem till familjen, stannade där i 2 veckor. Började må bra igen. Vem ringer mig? I Skander. Och nu är vi på det här datumet, förstår du? Nu är vi där. Okej. I Skander ringer mig. Jag pratar med honom. Vad händer? Så då han säger så här. Man hör inte av sig. Alltså, han pratar på ett sätt som gör att man tycker han är skön, förstår du? Alltså, han pratar som en han är en rolig kille, förstår du? Han har roliga historier. Han har varit med om mycket, förstår du? Alltså, jag och han, vi har gjort grejer tillsammans som de är inte preskriberade, alltså. Vad ska jag säga? Jag fattar. Det ska inte gå egentligen, förstår du? Alltså, det ska inte gå egentligen. Vi har gjort feta grejer, alltså. Jag svär på Gud. Han lärde mig lite grejer, alltså. Jag svär på Gud. Han lärde mig lite grejer. Och
Vi började hämta parar från folk, förstår du? Vi började hämta parar från folk. Det var det vi började göra. Och jag la upp, jag ögade mig själv. Jag la upp de där laxingarna. Jag hade en sån här bunt laxing. Jag la upp hela tiden på Insta. Jag la upp hela tiden på Insta. Jag tror mycket på öga. Mm. Jag la upp jämnt. Jag gjorde en låt som heter Räkna para. Mm. Bara och räkna para. Alltså jag älskade det, förstår du? Så vad hände? En gång, hans hund blev sjuk och vi åkte till veterinären och veterinären, eller vad säger man? De avlivade hunden. Ja, stackaren, den dog. Ja. Och han blev så, alltså jag har aldrig sett att bäran blev en annan person, du vet. Han blev så här. Han blev ledsen, du vet. Det är första gången jag ser han ledsen. Han var i sorg. Ja, alltså grov sorg, jag förstår det. Så han sa, brorsan, idag, och då hade vi liksom ändå, alltså vi var stabila som fan, alltså det. Han bara, brorsan, idag vill jag vill ha flaskan. Och jag hade sluta helt och hållet, du vet. Jag ville sluta ladda, jag pallade inte. Så jag sa nej. Sen vi satt i en soffa, vi kollade på, vi hade släppt en musikvideo. Sen han bara, jo vi gör det. Sen han bara, nej jag driver. Och grejen är att vi gör så där alltid. Ska jag hämta en bärslig? Nej jag skojar bara, jag skulle bara testa om du skulle säga ja. Så vi kunde hålla på så där, bror vi höll på så där från 1 till 5 på morgonen. Höll vi på att driva så där, förstår du? Och när vi blir mer och mer sugna. Till sist, jalla, vi går och hämtar. Jag bara, ska vi typ ringa Guzzar och kanske göra en, alltså det förstår du. Så han ringde dit sin Guzz och han ringde dit en Guzz som var intresserad av mig också. Och han ringde också dit. Den som skjutsade Guzzarna dit, det var Spjono som inte längre är med i matchen. Förstår du? Okay. Det var han som skjutsade dem dit. Alltså, han användes lite som en chaufför, förstår du? Laddet tog slut, han var den som fick åka och hämta mer. Han drog schack hela tiden, förstår du? Han var jobbig, han var skitjobbig alltså. Han drog schack hela tiden, han började prata om vad fan var han pratade om, alltså. Det var en grej som jag var grovt inte intresserad av, förstår du? Och ingen var intresserad av det. Så Iskander försökte hela tiden hinta så här, ska inte du gå hem, du vet? Så hinten om att gå Iskander, hem? Iskander sket i honom. Han ville att han skulle hem. Han ville knappt vara med Guzzarna. Det var typ jag som var med Guzzarna bara, du vet. Och den här som gillar mig. Hon var fin, men det visade sig att hon hade någon alltså, lätt hjärnskada, du vet. Jag försökte prata med henne, vanlig konversation. Alltså hon var jättekonstig, förstår du? Okay. Jag kunde säga så här, hur mår du? Hon bara, bra, alltså så här, du vet, alltså, det gick inte att ens att prata med henne. Okej, okay, så det blev en konstig stämning? Ja, alltså, jag kände så här, ej, det här kommer, alltså du vet, hur ska jag göra det här? Hur ska jag jobba på det här? Alltså, du vet, det går inte. För det första, hon var starstruck som fan, du vet, när de är starstruck som fan, då blir det så här stelt, förstår du? Det blir jobbigt. Ja. Så jag sket i henne. Jag pratade mycket med Sara, hans Guzz, du vet. Jag pratade mycket för henne. Jag känner hon är skön, förstår du? Hon kör. Sara är illa, du vet. Hon är min vän, förstår du? Och Iskander börjar, alltså jag ser i Iskanders ögon att han tänker att jag flyttar med henne. Okay. Förstår du? Och det är det sjukaste jag någonsin har hört, förstår du? Jag skulle aldrig i hela mitt liv flytta med en broders Guzz, alltså vi har umgåtts alla tre som vänner så många gånger förut. Är det konstigt att jag sitter och typ high-fivar med henne för att den låter fet eller du vet, förstår du?
Så det blev en jättekonstig stämning. Det blev skitkonstig. Hamnade ni i något läge där det blev helt alltså, fel eller? Ja. Jag ska berätta. Alltså, okay. Det här är helt fucking sjukt. Vad som händer är... Han blir så lack över att... Jag pratade med Sara. Jag fattar inte det då. Jag fattar det efteråt. Han blev så lack att jag pratade med Sara. Att han gick ner till stugan, till huset, mitt hus. Han gick ner till mitt hus. Och också han som inte längre är vid liv, men ville fri, var också där nere. De umgicks, förstår du. Mm. Och sen jag gick dit också. Och vi umgicks allihopa. Och det blev fel. Sen vad heter det? Jag tänkte att tjejerna kommer höra direkt att jag har gått ett skott har gått av. De här är gett och gussar, förstår du? De vet hur det låter när jag skottar. Plus att fönstret är öppet. Mm. Mitt i sommaren? Men det var en varm, oktober var varmt i år. Eller det år, 2019. Plus att jag tänkte grannarna. Alltså de ringer direkt. Alltså jag fick stress, brorsan. Jag fick stress. Så vi tog en sån här beslut att vi gick upp till gudarna. Och vi pratade med dem och stämningen är fortfarande dålig mellan Iskander och Sara. Och det förstör allting. Och jag och Iskander försöker prata med gudarna och sen kommer vi på att mannen, det ligger en död kille. Det ligger en död kille där nere. Och ni pratar om... Vi tittar och bara, ej, det ligger, du vet. Vad ska vi göra, du vet? Så vi bestämde att vi skulle skjutsa hem tjejerna. Vi skjutsade hem tjejerna. Jag ville inte veta det, men vi skjutsade hem tjejerna. Berätta om den här färden. Alla var knäpptysta. Känslan. Den bästa färden var... Den väldigt, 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 väldigt stela färden var... Ha. När vi åkte tillbaka. Då sa Iskander till mig. Ej, du vill ha Sara va? Jag garvar bara, förstår du? För det första garvar jag för att det ligger en död, snubbe där. Varför? Och han började snacka om Sara, förstår du? Du vill ha Sara va? Jag bara, lyssna, är du fucking sjuk? Sara min bror. Alltså, du vet, om jag ser en tjej som är kompis. Jag kan göra det ibland, förstår du? Ibland jag kan se en tjej som en kompis. Framförallt om det är bättre en broders gus, du vet. Då är den här intressegrejen automatiskt försvinner i min hjärna. Det gör automatiskt. Mm. Alltså, jag kan aldrig bli intresserad av en broders gus. Min hjärna kan inte det. Jag vet inte vad. Så är det bara. Men oavsett, faktum är att det ligger en död kille i hans båthus. Det är det. Och han bara, men vadå? Jag ser ju hur ni klickar, hur ni kommer överens. Jag bara, bror, vi har kommit överens alltid. Alltså, förstår du? Och till sist, han började säga så här, till sist jag säger, lyssna, stanna bilen, vi ska manna. Nu vi ska manna på riktigt. Stanna bilen, vi ska manna på riktigt här utanför. Kör till, du vet, här på sidan. Kör dit. Okej, vi ska manna. Okej, okay, jag öppnar dörren, han sitter kvar. Han bara... Säger till honom. Han bara, kom in fucking, vi åker. Okej, okay, jag gick in. Jag bara, jag blev så jävla fucking lack. Vi var lacka på olika saker. Jag var så lack att han kunde prata om... Den här gussen, när det ligger en död kjol där. Alltså förstår du? Han snackade om det till sist efter det här att jag sa så här, okej, jalla, vi bråkar om det. Sen vi skakar hand efteråt. Du vet, ibland man behöver bara få ut det. Vi vevar och sen du vet. Men han ville inte. Så det blev att vi åkte tillbaka. Och sen börjar Shunos mobil ringa, du vet. Hans mamma, du vet. De började ringa sönder till Iskander. Alltså. De började säga, fan, han ska vara på jobbet. Hans chef säger att han inte är på jobbet, du vet.
Och då drar han en vals typ att säga, ja men nej nej nej, han skulle åka till Rågsved och hämta Bishurda, du vet. Hans bil då? Hans bil står kvar. Hans bil står kvar. Han ligger kvar där, vi går upp till huset, vi börjar planera vad fuck vi ska göra. För det första, klorin köptes, ammoniak köptes, alla handdukar som vi hade, vi la där. Sen, jag kan säga det här för min bror sitter för det här nu. Min lillebror alltså, jag ringde min lillebror. Jag sa, bror, det har hänt en sån där, du vet, han fattade det direkt. Så det man kan säga att han sitter för griftefrid? Jag vet, nej, egentligen, alltså, jag vet inte vad han sitter för, men han fick för en tabbe och jag tror han fick för medhjälp, tror jag. Eller så fick han för griftefrid. Alltså, jag kommer inte ihåg. Hur lång tid fick han? Han fick 2 år. Griftefrid han kom ut i mars. Han fick griftefrid. Ja, men han fick... Nej, han fick in igen för en sån, tror jag. Eller någonting. Nej, nej, nej. Han hade avbetat den häktet just det. Så var det. För att när vi säger griftefrid, då är det införstått med vad det är som har hänt. Exakt. De trodde att han hade varit bränt kroppen. Men sanningen var att, som vi sa i domstolen, att han hade kommit till mig och sagt så här, visa mig det. Visa mig son och det. Han var nästan så här, konstigt, han visa mig son och det. Skum, förstår du det? Jag har aldrig sett hans det där. Så jag bara... Okej, okay, då grejen är att han har en kille med sig som heter Shamarke. Som inte vet vad det är som har hänt, förstår du? Och det är en tjej i en bil som har skjutsat grabbarna dit som inte heller vet vad det är som har hänt. Och varför Malik är så hjälpsam i det här. Det är för att han hade en skuld till några lite jobbiga grabbar på Tillax som jag bröstade. Jag sa betala när du kan, om du inte, du vet, förstår du? Så han uppskattade det väldigt, väldigt mycket, du vet. Han hatar att ha skuld, du vet. De vill be så jag sa att betala när du kan, du vet. Så han bara, han ville ändå hjälpa till, förstår du? Han kom så fort han kunde, du vet. Men han sa, vi gick in. Och Shamarke vet inte vad det är som ligger där, förstår du? Så han går in i en stuga bara. Och ser en död tjono med ett hål i huvudet. Alltså, och blir helt så här, alltså han blir jättechockerad. Kockad. Jättechockerad, du vet. Jag bara, ej, du visste inte. Han bara, nej. Så jag sa till min brorsa, jag bara, vad gör du, du vet? Du måste säga. Men förstår du hela den här grejen att det ligger en död kille där. Ja. Och hela det här scenariet som utspelar sig, att åka och skjutsa tjejerna, de första. Ja. Och sen vägen tillbaka där ni bråkar om att han tror att du är intresserad av hans tjej. Ja. Och sen att det kommer till att ni ringer dit din bror. Ja. Hela det här scenariet blir så stort, ja, förutom att det ligger en död kille där. Ja, jag vet. Förstår du? Allt, det blir till sist med att man glömmer han. Alltså det hela låter liksom... Jag glömde han. Men en gång jag gick till huset, jag gick tillbaka, jag bara shit, just det, du vet. Alltså, men hur mår du i allt det här? För att jag antar också att det är ruset av allting. Alltså jag ska vara ärlig. Fan, jag måste vara ärlig, bror. Jag kände ingenting alltså. Nej. Jag svär, jag kände ingenting. Jag kände bara att vi måste flytta. Alltså. Mm. Det var det jag kände. Jag ska vara ärlig. Men det var en annan tid. Det var en annan tid. Mitt hjärta var mycket, mycket, mycket kallt på den tiden. Mitt hjärta var mycket kallt. Man ville i frid. Man ville i frid. Det som hände sen är att
det tvättas bort blod. Och att tvätta bort blod är svårt. Alltså det är det jobbigaste jag gjort i hela mitt liv. Alltså om du moppar, blodet det bara flyter, alltså det flyter åt samma håll, förstår du? Alltså, det är så här, om du tar trasa, det är åt samma håll. Alltså, man håller på i timmar. Drömmer du om det här ibland? Sorry? Har du drömt om det här? Det har hänt, ja. Det har hänt, ja. För jag såg skottet, du vet, förstår du? Sen jag såg hans blick, du vet. Och hur han föll ihop, du vet. Hur ska jag förklara det? Alltså, det är inte någonting man ser varje dag, förstår du? Det är inte någonting man ser varje dag. Så, men du blev frikänd på det här? Ja, det var inte jag som sköt han. Jag har inte skjutit någon. Jag förstår. Så jag blev frikänd i Räddare tingsrätten. Och i Skander också ute? Ja, alltså, ja, vi båda blir frikända. Det är helt otroligt. Alltså grejen är så här. Tjejen som var där visste inte om att hon skulle frakta en kropp. Och vi lägger big bags och knyter ihop shunon. Och det är så tungt och bilen är så fucking långt upp i en uppförsbacke. Walla, det var det jobbigaste jag gjort i hela mitt liv. Alltså, vi fick bära så, boom, boom. Alltså, vi fick verkligen, att du bänkar en vikt som du inte orkar egentligen, förstår du? Men din adrenalin, för du vill så gärna få bort shuno, gör att du blir stark, förstår du? Så han la sig i bagaget och stängdes. Hon frågade vad det var. Du vet, vad är det i bilen? Hon fattade inte. Tack, min broder. Hon fattade inte, du vet. Det var någon som sa till henne att lyssna, det ligger en död kropp där. Hur många är ni nu? Fyra pers? Fem, va? Ja, vi är Iskander, vi är Gusen, vi är Shamarker. Och det är din bror. Och vi är min bror. Ja, vi är fyra. Och vi är han som inte är längre med i matchen. Så hon vägrar till början, köra. Hon bara, jag vägrar. Då är det någon som säger till henne, lyssna, det är en död kropp som ligger där. Och dina föräldrar kommer se likadana ut om inte du kör, förstår du? Okej. Okay. Och jag tycker synd om den här tjejen, förstår du? Det gick lite för långt. Men kom igen, alltså, ärligt talat. Alltså, jag tycker fett synd om henne. Jag tycker fett synd om henne. Så där, alltså, du vet. Det var riktigt desperata tider, förstår du? Alltså, nu pratar vi om vi pratade om att bränna upp hela huset, vi pratade om, du vet. Det var egentligen den bästa idén, men du vet, det kunde spridas till andra huset, det var nära att hitta dit. Så ni hade tanken om att bränna upp halva Salkobaden? Ja, typ. Alltså, Gustavsberg eller vad det var? Ja, nej, det var Salkobo. Salkobo. Vad hände sen? De kör iväg. Planen var att de skulle dumpa henne i vattnet. Det börjar bli dag, förstår du? Och de blir så trötta på att de inte, du vet, de hittar inte Knivsta. De skulle köra någon annanstans, de hamnar i Knivsta, jag vet inte varför. Okej, så Knivsta var inte ursprungs, utan det var liksom... Nej, jag vet inte hur de hamnade där. Så det var säkert någon som sa så här, det är säkert en sjö där borta, du vet, eller någonting. Så de kör dit och de cirkulerar i Knivsta. Men du är inte med på det här löpet? Nej. Egentligen så vet jag ju inte 100% det här. Men jag... Antar. Ja, alltså jag vet ju vad som har sagts i rättegången. Och vad jag kan förstå. Man cirkulerar runt i Knivsta.
Och sen, brorsan hade ju killens bil, förstår du? Mm. Och han hade ställt den någon annanstans. Och sen, du vet, han hade ingenting med saken att göra, förstår du? Det var det. Brorsan hade ingenting annat med saken att göra. Han flyttade till hans bil och hans advokat sa så här, men vadå, driver jag? Alltså, ska Kenny bli dömd för att köra en bil? Men de trodde inte på honom, jag tror det fanns någon DNA-skit eller någonting. Till sist det blev att de dumpar han på en... Alltså en... Vad heter det? En åker? Alltså nej, någon trädgård. Alltså, okej, okej. Någons, vad heter det? Vad är ordet? Hur kan jag glömma det? Någons bostads... Alltså... Jag tänkte att det är en villa och sen en gräsmatta. Ja, någons trädgård. Ja, men, ja, exakt. Men den är tjock stor. Mm. De lägger han där med bigbacksen. De har köpt med sig en 5 liters bensin. De här kan ingenting om det här. Okej, så de bränner någon... Någon häller ut, någon häller bensin på personen. I någons rabatt typ? Ja, i princip. Ja. Häller bensin på personen och du vet, det går inte. Han, det är mycket vätska i kroppen och alltså, ja, men nej, det blir inte på det sättet. Det blev kört till sist, de märkte att det där kommer inte gå. Vet. Och, så de taggar och när de taggar är det någon som ser regnumret skriver ner. Brorsan, jag tror det är där det var över, alltså. Och du är på kuten en månad? De grips först. De grips skittidigt. För att de försöker bäckna den där bilen, idioterna. Som man har legat i, förstår du? Det är blod kvar och de vill bäckna den här bilen. Och det sjuka är att det är några grabbar köper den, förstår du? De bara, för två lappar. Okay. De köper den, du vet. Och den här bilen hittas direkt, Aina tar den och det är något mamma från saker och ting. Där blir han häktad, okej? Där blir också Shamarke häktad, där blir Miranda häktad, okej? Det tar ett tag alltså, Jag vet de här, Miranda, jag vet ingenting. Jag vet inte om hon är omärta eller inte. Men Shamarkes förhör och brorsans förhör var på varenda fucking fråga, på varenda fucking förhör, ingen kommentar. Alltså jag kunde läsa fuppen, brorsan, det stod samma mening, 6 sidor. Sen så, vad heter det? Just det, sen så åkte jag ner till Skåne, jag träffade min kusiner, du vet. Och jag tänkte, fan, jag inte lyst för någonting. Och det är bra, jag kan inte lyst för någonting, verkar som. Så, du vet, det... Hur ska jag säga? Jag vill inte peka på någon, jag vill inte säga någonting. Alltså, förstår du? Jag vill inte säga om det var en tredje person där eller inte. Jag vill inte säga någonting, förstår du? Men Iskander blir misstänkt. Jag ser det på nyheterna. En 37-åring misstänkt för mord. Jag känner när Aina kommer, alltså. Jag vet det, alltså. Och alltså, framförallt när det är på allvar, alltså, jag vet när Aina kommer. För, alltså, och när insatsstyrningen kommer, då känner jag verkligen.